Men av böckerna här döma så har du ägnat en stor del av ditt liv åt katastrofen Titanic. Men det är mitt yrke. Sen 23 år på heltid så har jag alltså lön när det gäller Titanic. Jag förstår. Och 33 år på halvtid. Alltså med lön. Mm. Så jag lever på ämnet Titanic sen 23 år. Okay. Fulltid. Men då uppstår frågan varför? Varför? Ja, från början var det ett intresse. Men sen har jag jobbat utomlands i många länder med utställningar, stora utställningar. Och även varit ute på 4 expeditioner till Titanic. Och skrivit ett antal böcker både på svenska och tyska och engelska och ryska och ukrainska. Och så vidare och så vidare. Det är en massa olika språk. Så att det har ju rullat på. Man refererar ju alltid till Titanic, så Per Brahe kallas kan ibland för Sveriges Titanic och så vidare. För man måste ju ha en hållpunkt och då blir Titanic hållpunkten. Och inom etnologin så talar man om gesunknes kulturgut, och det betyder att ett visst ämne eller någonting har sjunkit ner i det allmänna medvetandet så mycket så att det inte längre behövs en förklaring. Man talar ju inom min genre med man-made disasters, alltså katastrofer som är orsakade av människan. Och det här är definitivt en katastrof orsakad av en högkonjunktur, av människan, av provisioner på lasten och en massa annat. Så Per Brahe var alltid kontinuerligt överlastad. Han var så överlastad vid många tillfällen som knappt kom in i kanalen. Och vid något tillfälle så ville de släppa på mer vatten i kanalen så att Brahe skulle kunna komma in. Och då sa slussvakten att det finns 10 fots vatten i kanalen och mera kan icke åstadkommas. Och då fick de lasta av en del gods på ett annat fartyg, för de var så tungt lastad. Och det hände hela tiden det här. Så att när det här hände då i november 1918 så var det inte ett unikat, utan det var mer en tradition att man lastade tungt. Och nu lastade man slarvigare och slarvigare också. En passagerare, Olsson hette han, som kom, steg ombord i Jönköping och steg av i Gränna. Han kunde knappt ta sig fram. Han skulle till rökhytten och då fick han hjälp av kapten Böje att klättra över godset. Så det gick alltså inte att ta sig fram på vanligt sätt ombord, utan man fick klättra över allt gods. Och det var ju symaskiner då från Husqvarnas symaskinsfabrik bland annat. Som stod överallt. Precis överallt stod det gods. Ja, alltså det var ett stort oväder på gång som kom från väster och gick österut. Och varken kapten Böje eller styrman Blank litade ju på Vättern eller litade på det här vädret, den här sydvästliga vinden som verkade vara, det verkade vara lugnt från början. Det trodde de inte ett ögonblick på, eftersom som man vet att Vättern kan bara pangslå. Det har jag hört seglare som berättat för mig att det är som att få ett slag i ansiktet. Det bara smäller till och sen har vinden vänt direkt. Så att när de kommer upp mot, när de lämnat Jönköping och går upp mot Gränna, då har ju vädret varit rejält mycket sämre. Och då blåser det ordentligt, så då är det ju översköljande vågor vid kajen vid Gränna. Den är ju ombyggd idag, men det var ett förfärligt väder där de kommer upp sent på kvällen till Gränna. John Bauers hustru hade en väninna som var dotter till August Strindberg, och denna väninna dog i getokatastrofen, Sveriges största tågolycka, i början av november 1918. Så hon sa till sin man när de skulle flytta till Stockholm att hon vägrade blankt att ta tåget, för hon var så rädd för tåget. Så hon övertalade honom att ta båten istället. Familjen Bauer kom ner från en gård som heter Bund, eller en gård vid sjön Bund där de hade bott och som de nu lämnade och skulle flytta till Stockholm. De kom ner på kvällen till Gränna och besökte goda vänner där, konstnärspar, och sen tog de sig ner till kajen till Per Brahe, och då blåste det så fruktansvärt så att man fick hålla till in i hamnskjulet innan man kunde gå ombord på Per Brahe. Och det var i det sammanhanget som John Bauer frågade kapten Böje om det var lämpligt att båten skulle gå, och Böje trodde inte det var några problem. John Bauer. Jo, vi ska med båten ikväll till Stockholm. Och jag ville bara fråga det att
Det blåser ju en del ute och min kära hustru, hon är ju lite nervös förstås. Ja, jag lovade att höra mig för och ja, vad säger ni om vädret? Ja, den är säkrare än Noahs ark. John Bauer var ju en av Sveriges absolut mest kända konstnärer. Och det var bland annat genom sina sagoteckningar i en bok som heter Bland tomtar och troll. Och den kom ju varje år, den här boken. Och den lästes ju av hundratusentals människor runt om i hela landet. Och John Bauer fastnade i den här genren. Han blev ju mer och mer trött på att rita tomtar och troll och var utled på det. Och hade egentligen tänkt att lämna alltihopa när han reste med Per Brahe. Hans målningar och hans teckningar, de kostar ju fruktansvärt mycket pengar idag. Och en anledning till det är ju att han dog så ung, att han dog så brutalt. Hela den här händelsen är ju, den blir så brutal, den är så faktiskt, de dog allihopa, det finns inga vittnen och det gick fruktansvärt fort. Och just att en av Sveriges mest kända konstnärer är med, som dessutom målar tomtar och troll och håller på med natur och mystik och sånt där. Det är klart att det här sätter igång berättelser och funderingar och det blir mycket tankar kring den här undergången. Man ska komma ihåg att Per Brahe gick ju som en buss, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Kallas för Pelle eller Pelle Brottom. Och han var mycket välkänd i alla kajer och hamnar längs hela kanalen och Vättern och överallt. Och man litade fullt och fast på honom. Fast kanalbolaget hade pressat sina kaptener med den här högkonjunkturen och de kortade tidtabellen för dem. Så de hade inte lika lång tid att lasta ordentligt. Och när de sen på slutet skulle i Huskvarna så stod det då de här stora fruktmosfaten som de skulle ta med till Ljungsbro till Cloettas chokladfabriker där. Det är till såna här chokladpraliner med marmelad och sånt inuti. Då ville de inte låta de här fruktmosfaten stå kvar, för det var ju november och det var risk för frost. Och det skulle ju också inte vara bra för kaptenen och styrman om de hade lämnat last på kaj och gått sin väg. Så då valde man bara att ställa upp de där fruktmosfaten på fördäck. Och när de sen kom in till Gränna och kapten Boja gick runt och tittade på lastningen, då hade man lagt på några ton potatissäckar ovanpå de här fruktmosfaten och så la man en presenning på och stöttade hela med en planka. Det var allt och ett vedträ. Mm. Och då gick han runt med en lykta och så var det någon som hörde honom säga att går det nu ej åt helsike så går det aldrig dit. Hade de lastat enligt reglerna då hade de blivit försinkade och då hade de inte kunnat gå som de skulle. De kom ju ändå försenade in till Gränna på kvällen. Så kom de försenade in till Gränna på grund av lastningen och dåligt väder. Men de litade på att allt hade gått bra tidigare, för de hade ju kört så här så många gånger. Det är självklart att en kapten som ser att man ställer lasten osurrad på fördäck inser att det här inte är lyckat. Styrman och kapten hade provision på lasten. De hade provision på lasten och de uppmuntrades också av kanalbolaget att ta mer last. Och det här är liksom en gråzon alltihopa, för att efteråt så frisvär ju sig kanalbolaget från allt ansvar överhuvudtaget. De är inte skyldiga till någonting, samtidigt som de uppmuntrat kapten och styrman att lasta båten ohyggligt tungt. Och det skedde kontinuerligt, alltså det var så vanligt. Och då är ju passagerare som har samlats där och man diskuterar ju fram och tillbaka om man ska gå ombord. Det var en kvinna som hette Veli Salard som skulle besöka sin bror i Lindesberg. Och hennes vänner och hon stod vid kaj och diskuterade om hon verkligen skulle åka med, för det var ett sånt förskräckligt väder. Sen inträffar någonting konstigt då. Henning Lind som var hamnfogden där, han ska ju veta alla hamnar som Per Brahe ska in till. Och så fanns det en hjälpgjutaremästare som heter Fång. Han göt alltså kranar, mässingskranar och sånt där. Han skulle till Hästholmen och leverera kranar. Han skulle resa med Per Brahe. Så när han går över landgången så möter han Henning Lind, hamnfogden. Och då slänger han ur sig att han går väl in till Hästholmen ikväll. Men just den enda gången hade
då hade Lind missuppfattat tidtabellen. Och så säger han, nej, han ska direkt på kanalen. Och då sa fången, nu kanske jag följer med. Och så går han i land igen. Och går hem och lägger sig. Men alla tror ju att han är med på ett bra. Nästa dag så kom ju prästen in till Fångs. Och sökte upp fru Fång. Och sa att tyvärr, sa han, så gick Per Brahe under natt med man och allt, och er man var med. Nej, det var han inte alls, det sa han. Han sitter inne i verkstaden och jobbar. Men där i Gränna så stiger de ombord och gör sig något sådär hemmastadda på båten. Det måste ju ha blåst något alldeles förfärligt. Nu fick de ju en noglig vind så att den gick upp och ner så här hela vägen. Men i och med att de var så tungt lastad så höll ju det stabiliteten bättre. Det gjorde det. Men många i besättningen måste ju ha varit vakna på grund av vädret. Det gick ju inte att sova i det här vädret. Det vet ju alla som varit ute i fruktansvärt hårt väder, att det inte är lätt att sova när båten rör sig hela tiden. Det fanns hytter till de som skulle resa till Stockholm. Och hur såg de här hytterna ut? Kan du beskriva lite? De är ganska smala. Om man tittar på ritningen så ser man att de är avlånga så här. De utgår ju från att de ligger liksom rektangulärt från fartygssidan och utåt in mot en slags rund salong. Och sen finns ju toaletter och sånt. Så det fanns en liten passageraravdelning på nedre däck då? Eller? Och så fanns ju matsal. Det var ju en båt som hade dubbel restauration, så man hade ju restaurang, man hade ju kaffe, servering, allt sånt där hade man ombord. Och när man då köpte biljetten på den här tiden så ingick ju även maten i det här. Man övernattade ombord och så kom man nästa dag till Stockholm, är det tänkt, och man går sin på kvällen. För båten går ju dag och natt egentligen. Det var ju maximal otur i och med att det var ett tilltagande oväder som gick över Vättern. Jag har tittat på de här meteorologiska uppgifterna också. Och när det här vädret kommer över Vättern och närmar sig Hästholmen ökar det i styrka och då blir det orkanbyar. Just där, just då, vid ett tiden på natten, så blir det orkanbyar. Och en orkan på Vättern, då har man inte mycket att säga till om längre. Och i och med att lasten börjar röra sig, va, så fort de får en sidovind så börjar hela lasten röra sig. Och i och med att de här fruktmonsdelarna vägde 800 kilo styck, när de börjar röra sig, då kan ju inte relingen hålla emot där. Så att det räcker med att en förskjuts. Och om båten far fram och tillbaka och en 800 kilos pjäs börjar röra sig, då är det klart att då händer det väldigt mycket på en och samma gång. Så att när en sån här stort fruktmonsfat sköljs iväg så följer de andra efter väldigt snabbt. Ja. I och med att dörrarna går utåt på alltså allmänna utrymmen och så vidare, så när lasten förskjuts så förskjuts den och blockerar dörrarna. Så det går inte att komma ut. Och det upptäckte ju makarna Falk när de försökte öppna dörren i rökhytten i Hästholmen. De bröt ju sönder handtaget också och försökte få upp dörren, slog sönder fönstret, men de kom inte ut. Så de drunknade ju in i röket. De försökte få ut dävertarna. De försökte få i en livbåt, men de hann aldrig. Utan det gick för fort. Och sen då, styrman Blank hittades ju. Han flöt ju i land. Kapten Boja försvann. Och sen plockade de upp en del människor från båten. Men några stycken blev aldrig hittade. De är borta. Så att de kanske blev kvar där nere på botten. Det vet vi inte. Men i sista sekunderna så måste det ha varit full panik där uppe på bryggan, och det går ju inte att föreställa sig hur det var under däck. John Bauer hade vaknat och vi vet ju inte om han sov ens, men hade rusat ut ur sin hytt och sprungit fram till en spiraltrappa, och där möttes han av vattnet. Det var där man hittade honom. Men hans hustru och sonen, de satt ihopklamrade. Den här vågbildningen också, det finns ju ingen chans att ta sig land. Det är några hundra meter in till land, kanske 200 meter, men det är ingen idé att försöka ens.
för det är sån fruktansvärd vågbrytning. Så kom ihåg att det är ganska kallt i vattnet också. Det kan inte vara mer än 7-8 grader varmt i vattnet högst. Och ett sånt vatten så fryser man ju ihjäl ganska snart. Sjöförklaringen var en snabbt avslutad historia. Det tog ungefär en dag och så var det klart. En dykare som heter Lagerström hade kallats ner av kanalbolaget för att undersöka båten. Och det är han som sen berättar i sin rapport att det stod last överallt. Last, last, skriver han. Onaturligt mycket last. Det var ju last överallt. Det var onaturligt mycket last enligt mitt förmenande. Han ville köpa Per Brahe och Bergen. Han fick inte av kanalbolaget. Och han skriver då att han ansåg att det var som om kanalbolaget inte ville ha upp båten eftersom det var så mycket last ombord. Alltså 1918 är ju en tid när vi fortfarande berättar väldigt mycket sagor. Jag skulle inte säga att berättandet har slutat idag. Berättandet ser annorlunda ut med internet och sånt. Men det berättades mycket historier omkring Per Brahe. Det fanns varsel, några människor som hade sett Per Brahe dagen innan gå under. Och så fanns då personer då som den här Texkan, Isberg, som missade båten. Och det är klart att det blir berättelser kring det här. Det är klart. Och sen då att kapten Boja aldrig hittades. Och därför så har han aldrig dött. Det är samma sak på Estonia och på Titanic. De hittades aldrig, de här kaptenerna. Alltså vill folkmyten ha dem kvar. Och finns det en vandringssägen som jag hittat med Titanic och med Estonia också. Att kaptenen på Per Brahe, kapten Boja, han har överlevt. Han kommer i land och han knackar på en stuga och ber att få pengar och kläder och den pojke som ger honom det här. Och sen tar han sig till Göteborg där hans bror är sjökapten och så försvinner han någonstans långt bort. I och med att kanalbolaget frikändes, kan man säga, inte ställdes till ansvar, då måste ju det hela upp i en civil domstol, vilket skedde i fallet Titanic. Men det skedde inte med Per Brahe, så att egentligen så hände ingenting efteråt. Och i och med det så tillhörde ju, när sen kanalbolaget inte brydde sig om Per Brahe längre, så tillhörde ju Per Brahe då alla och ingen, så att den som kom först fick då plocka grejer där. Kanalbolaget förlorade ju en båt, men de hade ju sina egna försäkringar. Ja. Och då satte de in Juno, som går idag, mm, som ersättning för Per Brahe till en början. Mm. För de ville ju inte tappa den här högkonjunkturen, den här boomen inom transportsektorn. Det var ju viktigt att hålla igång det hela. Mm. Det är klart att det var en enorm smäll för kanalbolaget, det är självklart. Och det var ju negativ publicitet. Men jag kan tänka mig att fokus riktades faktiskt mer på John Bauer, att han var borta. Och det var mer uppståndelse kring att han hade omkommit. Mm. Slutade folk åka båt efter det? Ingen slutar åka båt för att ett annat fartyg går under. När det gäller Estonia så slutade man väl åka ett tag. Men sen åker vi ju alla glatt på de här båtarna utan att fundera mer eller mindre. Men det fanns den effekten då? Inte mycket skulle jag säga. Med tanke på att 1918 så var kanalbåtarna en väldigt viktig transportsektor. Det försvinner ju sen när järnvägarna byggs ut. Och det blir mer effektivt. Men man kan komma ihåg då att stambanan var ju delvis blockerad eftersom getokatastrofen 1918, några veckor innan, då hade ju hela banvallen sköljts bort, inte så långt från Norrköping. Så då var det ju stopp där. Men jag kan inte tänka mig att man slutar åka kanalbåt. Det är tågresandet som blir bättre, som gör att kanalen konkurreras ut.